Hej, där är Filip och det här är extra video. Och just nu så har Filips Supershow fått 400 prenumerationer. Och ja, det är jättemycket. Så tack till er allesammans för att ni har prenumererat. Vid just den här stunden så hade jag tänkt att jag skulle kunna göra lite såna här överraskning till er när vi når upp 100 prenumerationer. Men just nu så har jag inga planer vad jag skulle göra, för att jag har ju haft så mycket arbete jag skulle fixa. Som till exempel så håller jag på just nu och ska spela in min nästa podcastprogram. Och sen så kommer jag ha livesändning. Så jag hoppas ni inte blir ledsen om jag gör något överraskning. Men det här är ändå som ni får. Tack för att ni har prenumererat. Och vi ses senare. Hey.